Revolver vi klaga på allt. På vad då? På hundarna. Inte där, inte på. På vilken? Den som hade ensam och skälla på natten och på då. Vilken hund var det? Jag vet inte, det var en kille som träffade Doris i Fisen. Och berätta, det var hela tre, fyra timmar i natt. Det var bara skälla, skälla, skälla. Sen skälla jag på då. Det kanske är den stora svarta. Så skäller på? Ja. Jaha, men det kanske står kul. Vänta, vi får ta om. På natten? Ja, nu skäller den här på dagen. Det är ingenting, det är bara på natten. Jaha, det var... Vi får gå så här. Är du lekfull nu? Är du lekfull? Var det så? Här, nu är det lugn. Lek ni lite. Jaha, det var jag snäga ni. Ja. Men det borde ju den veta. Om man inte vet om det kan det ju inte vara, om man inte har hört något. Det hörs ibland på då. Ja, men om... Nej, men, vänta. Jag vet inte vem är, vem kille pratar du, Louise. Jag har ingen aning. Nej. Man kanske är den då. Ja, hon trodde det var min. Jaha. Ja. Jag har inte hört den. Vi har inte hört någonting. Det borde man ju veta om det skulle ha varit. Ja, visst. Om de, för de har inte sagt, jag har inte hört att det var det. Men jag har inte skaldosa på min Anjela och sådär. Så det... Titta. Jaha. Vi går hem, jag och Ron. Ja, vi har varit ute så länge för Elis blir jobbig med Anjela, men han behöver också kunna. Det behöver han med. Ska ta ett foto.